Läget? Men tack, det är bra själv också. Det var bra, tack. Allt är lika trevligt. Detsamma. Ja, jag tänkte så här. Det är många som frågar idag. Vem är Nabbe? Vem är Roast Live? Speciellt efter den här incidenten som inträffar nu här. I lördags den 5 oktober. Uppe i Halmstad. Och därför tänkte jag istället för att olika radiostationer eller tidningar ska ringa och klippa ihop så att det passar deras lyssnare bäst, då tänkte jag att här är facit. Oklippt. Vi har hämtat hit Jano som håller på med musik. Nuzi, vi är uppväxta på samma område. Så jag tänkte att vi hämtar hit en filmman som kan spela in oss. Och så får du ställa frågor. Absolut. Utifrån vad du har hört, vad människor pratar. Så ställer du frågor till mig, så svarar jag på frågorna och så kastar vi ut det på YouTube. Så har vi ett facit där om någon har funderingar och liknande. Absolut, och då har man ändå plockat fram lyssnarnas och följarnas viktigaste frågor skulle jag säga. Precis, precis. Ja, det är bara köra på. Okej, första frågan. Yeah. Den är ganska enkel. Off. Vem är du egentligen? Får jag använda publiken, eller får jag ringa en vän, eller får jag köra 50-50? Du tar 50-50. Jag kör 50-50. Ja, Nabbe heter jag. Kallas för Nabbe egentligen. Kom till Sverige 1989 från Beirut. Uppväxt på Kroksbäck i Malmö. Höll på med lite med domheter när jag var ung. Men sen nästan 10 år sedan tillbaka så hittade jag till den rätta sidan arbetslivet. Börja jobba lite som försäljare. Har egentligen alltid jobbat med ungdomar, fritidsledare. Med människor som har ett handikapp. Äldre, boende. Sen gick det vidare till försäljare. Försäljningschef, egenföretagare. Jag har jobbat med mycket egentligen. Så att jag har väldigt starka meritreferenser också. Så jag har hittat till den rätta sidan, men på vägen har man även haft motgångar ifrån väldigt mycket hatare. Och det kommer vi även säkert komma till så småningom. Absolut, jag tänkte bara hoppa in emellan här. Mm. Du berättade att du uppväxt på din Kroksbäck. Ja. Kan du berätta lite om din uppväxt? Hur var det att växa upp på Kroksbäck? Ja, yes, det är ju ett område med mycket invandrare. Eller när jag flyttade hit så var det ju inte lika mycket invandrare. Det var ungefär 10% invandrare, 90% svenskar. Och nu är det tvärtom i princip. Hur snabbt gick den övergången? Alltså, kan du se det hända under din uppväxt? Det gick ju successivt. Alltså, år efter år så började människor flytta därifrån för att det var mycket kriminalitet där. Mm. Så det var en vardag för oss att se människor som tar ut och röker cannabis och gör det ena och det andra.